tycker du, liksom jag, om katter? I så fall tycker jag att du ska läsa den här boken. För i den får katter stort utrymme. Huvudpersonen heter Matteo. Och Matteo har en bästa kompis som heter Bim. Och de här två, de har en märkvärdig egenskap. De kan kommunicera med djur. De kan faktiskt höra vad de tänker och känna vad de känner. En dag när Matteo är ute och går med sin katt Charlie i koppel, så går de vid ett skogsbryn. Och inifrån en stiga i skogen så hör de mystiska ljud. Men Matteo, han vågar inte gå in i stigan själv. Så han väntar ett par dagar och då hänger Bim med honom. Och då vågar de öppna dörren till den här övergivna sommarstugan. Och där inne sitter en uthungrad kattmamma tillsammans med sina fyra lika hungriga kattungar. Och det verkar som att familjen som har bott i den här stugan över sommaren, de har bara övergivit katterna när de åkte hem. Och så får man absolut inte lov att göra, för att katter som man en gång har tagit hand om, de klarar sig inte själv ute i naturen. Så Matteo och Bim bestämmer sig för att försöka hjälpa den här lilla kattmamman och hennes ungar. Men det är ju inte helt enkelt. För hur ska de snabbt hitta nya hem till fem visserligen väldigt söta men också ganska förvildade